3268 eller 3271 i St. Louis, USA finns ett stort konstverk i form av en båge som uppfördes 1965. Bågens form kan beskrivas av, jag skriver den i min miniräknare istället, så är det 213 minus 10,5 upphöjd och multiplicerar med shift ln, så ser ni där, upphöjd till 0,03133x. Sen adderar man shift igen, ln, och ni har negativ 0,03133x också. Okej? Så, har vi där. Ska vi fortsätta? Jag ska bara ta. Så ser det ut. Ja, det var svårt. Jag var tvungen att göra så här, Windows. Jag var tvungen att ha min X-min, max 213, negativ 213, positiv scale. Och sen här, det. Jag har inte gjort minimi här. Men jag har gjort scale 10, som det ser ut. Så att det blir, ska se ut sådär. Okej? Okay. Nu svarar vi på de frågorna. Bestäm bågens höjd och bredd. Okej, okay, så har vi höjd först. Så har vi max. Gesol, max. Så har vi 192 meter. Eller? I meter så har vi A där. Så har vi höjden. 192 meter. Och sen har vi bredd då. Bredd då. Har vi gesel. Då har vi root. Så har vi från negativ 96 kanske. Så får vi också positiv 96. Så har vi 2 multiplicerar med 96. Och det är cirka 1292 meter också. Är det också meter. A. B. Cirka bara den där. Bestäm F prim 10. Och tolka värdet. Okej. Okay. Det måste vi ha F, I prim först, så har vi I är lika med, jag skriver 213, så drar vi 10,5, det har jag inte förväntat, I upphöjt till 0,03133x, och därmed I upphöjt till negativ 0,03133x. Så. Så I prim på den här. Den här blir 0. Så har vi 10. Negativ 10,5. Och sen den här nu då. Ska vi K gå ner. Så har vi 0,03133. I upphöjt till 0,03133x. Och det blir negativ där, som ni ser, så blir det minus här också. Så negativ 0,03133x. Och sen I upphöjt till. Nej, utan x, förlåt. Varför kom den där smygandes? I upphöjt till negativ 0,03133x. Så har vi I prim 10. Så har vi negativ 10,5. Multiplicerar med 0,03133. I upphöjt till 0,03133. Multiplicerar med 10. Så drar jag med. Nej. 0,03133.
e upphöjt till negativ 0,03133 multiplicerat med 10. Då så e prim 10 är lika med negativ 10,5. 0, som det ser här nu, det, vi har ju gemensam faktor där, så jag kan kanske kan även det multiplicera här. Multiplicera med 0,03133. Det är för mycket siffror. Behöver ingen parentes där. Och sen multiplicerar vi det med e upphöjt till. Den här blir 0, flyttar vi kommatecken en gång, så har vi 0,3133 minus e upphöjt till negativ 0,3133. Okej. Och så tar vi den i vår miniräknare. Okej. Gör ni det också och så återkommer vi. Och här fick jag. Jag fick negativ 0,21. Som står också i er facit då. Så gör det också här negativ 10,5 multiplicerar med, som ni ser där. Den här var, tycker jag var bra att göra, så att det blir inte så mycket att skriva. Det är lite mindre. Man kan faktorisera bort den där som är lika gemensam till dem. Men för att förklara hur och tolka värdet står där, så ska jag ta fram igen min graf. Här ser vi här, f' här är, f' 0 är 0, högsta punkten. Sen går vi 10 meter ifrån högsta punkten, så ser vi att den lutar lite negativ där. Det är den som motsvarar den som vi har räknat. Att vi har 10 meter från den högsta punkten, den här kurvan, så lutar sig negativ 0,21 meter per meter. Okej, så blir det lite kanske där, och så blir det skarpare eller brantare och brantare där då. Ni ser också bilden i er bok. Mm.